Hej allihopa, nu är det höst. Det innebär att det är dags för oljebyte och däckbyte. Så det ska vi ta och göra idag. För det här jobbet så är det pallbockar som gäller. Inte domkraft. Domkraften kan rasa ihop och då fastnar under bilen och kommer troligtvis dö. Det här är Biltemas 3 tons pallbockar. Det tar mig 10 minuter ungefär att få upp bilen på dem. Jag har satt dem på samma höjd så att bilen står helt plant. För jag tror att man får ut mest av den gamla oljan då. Så det vi ska göra först när bilen står säkert på pallbockar. Upp med huven. Jag har redan tjuvstartat lite. Tagit bort motorkåpan över. Sen ska vi lösa med oljefiltret här. Det ska inte vara så hårt åtdraget. Det är 25 plus 5 newtonmeter. Så det är inte så märkvärdigt. Det är 36 mm hylsa. Ganska ovanlig storlek. Ingenting som de flesta har hemma. Du kan köra med typ rörtång funkar. Men jag har en sån här stor rackare. Så ska vi ta och få på den. Sen är det bara att lossa. Så. Får vi inte lösa oljefiltret, då ska vi inte heller ta och byta oljan. Så det är alltid bra att kolla här först. Nu var det jag som bytte olja på den här sist, så jag vet att den inte tog hårt åtdraget. Men en del människor har en förkärlek för att dra åt de här stenjävla hårt. Och då kan man få problem. Speciellt om man inte har rätt verktyg. Den här är lätt att koppla på en hylsa på bara. Men vissa sådana oljefilter är det lite svårare på. Det ska vara en jättestor specialhylsa. Det här är ju en 57 6-cylindriga motorn. Jag vet på en 47. Alltså 4-cylindriga som sitter typ 320, 520 och så vidare. De är ingen sån här 36 mm på. Utan då är det som runt hela stora ringen här. Och det är en specialhylsa man ska ha. Och det finns på Biltema för mig. Men nu har vi lossat den här, så då ska vi ta oss in under bilen, så ska jag visa vart oljepluggen sitter. Så där, nu rullar vi in under bilen. Har man aldrig bytt oljan på en sån här förut så kan det vara väldigt svårt att veta vart sitter oljepluggen. Är det bakanför den här? Nej, det är inte. Det här är förstärkningsplåten. Den här sitter på fyrhjulsdrivna bilar. Utan vi ska längre bak. Se ifall jag kommer åt att filma här. Lite trångt. Här har vi en lucka som sitter med en sån här liten finurlig låsning. Så, trillar den ner. Det säger, då har vi oljepluggen där. Om minns jag rätt nu, ska vi se vart du har verktygen. Så är det här en 17s hylsa. Jag har 17 på här. Jajamän, den här passar kanon. Men vi ska inte låsa den. Vi måste först in med någon slags uppsamlingsbalja här på golvet. För annars kommer vi få ut all olja på golvet. Så jag ska ta och hämta det. Sen är det ju det som är liksom det svåra med oljebyten. Det är ju att man ska försöka inte söna ner sig själv så jävligt. För när vi börjar lossa på den här, till slut så kommer det olja, men då har ju handen här under. Och så ska man ju inte tappa ner den i tråget heller. Så det ska vi se ifall det kan lyckas lösa på något bra sätt. Så där har vi vårt lilla uppsamlingsfat redo. Ska försöka positionera det in under här. Jag hade egentligen velat ha min egen kamera för det här, men den är utlånad nu, så jag får försöka göra det med en hand med mobilen istället. Ska försöka filma så gott som går. Här kör jag gummihandske. För att man kommer säkert söla på sig själv. Och så kör jag skyddsglasögon för säkerhets skull. Man skulle kunna ta bort den här luckan helt. Så slipper den vara i vägen. Den här ska inte sitta jättehårt. Jag kommer inte ihåg exakt åtdragningsmoment, men så det är lätt vad det är. Och nu är det till att försöka att inte lägga ner sig själv. Jag vill kolla så nästa bra. Yes. Ett tips här, samtidigt som man skruvar, tryck uppåt. För då känner man till slut gängerna liksom hoppar. Så. Där kommer gammeloljan ut. Och så tänker ni, oj vad svart den är. Ja, men det här är en diesel.
dieselolja, alltså dieselbilar, det blir kolsvart direkt. Jag har kört, jag vet inte exakt, ungefär 1000 mil, 800 eller 1000 mil på den här oljan. Bytte förra hösten. Och nu, motorn är ju varmkörd. Jag var ute och körde någon mil innan jag körde in i garagen nu. Och det gör att oljan rinner ut mycket lättare än om den är kall. Och nu är det också bra, nu har jag lyser på telefon här. Det kanske inte syns i videon. Men jag ser inte liksom att det skimrar någonting i oljan. Är det en massa glitter i oljan, då är det metallspån och då har man problem. Men här ser jätterent och fint ut. Det kan man ju också kolla sen. Nu är min sån här balja så jävligt sunkig. Men har man en ren balja, då kan man titta baljan sen också. Så där skitig vart jag på händerna. Inte alls farligt för att vara ett oljebyte. Ska ta torka rent. Så får det här stå innan, så ska jag gå och ta oljefiltret. Ja, då är det dags för oljefiltret. Jag kommer inte kunna visa exakt hur jag gör, i och med att jag måste filma med ena handen, och det här brukar vara så pass söligt att man behöver ha hand nummer 2. Titta, det droppar olja för fullt, så jag skulle vilja ha lite papper under här medan jag tar bort det till bänken där borta. Jag vet inte om det hörs nu, men när jag lossar på det här så rinner det ut ännu mer olja under bilen. Så det är bra att låta det här stå öppet ett litet tag om man vill få ut all gammelolja. Så jag ska ta och ta bort det här till bänken nu, så ska jag visa hur man gör sen. Så där, då har vi filtret ute. Det här kommer bli skitigt, så ta gärna en kartongbit eller något att hålla till på. Dessutom så vill vi inte få en massa skit på den här delen, för den här ska ju tillbaka ner sen. Det här byter vi ut. Och det är ett pappfilter som sitter på en hållare. Och det här är också ingenting jag kan göra med en hand, men man ska försöka ta den här, dra den ut den vägen. Och det sitter liksom en liten spärr här. Så det här är något man måste ta i lite grann för att göra. Jag ska ta och göra det, så får ni se hur det ser ut. Så där, så ser helheten ut. Då har vi stången här som filtret trär på. Och så har vi själva filtret här. Jag ska försöka inte tippa det här allt för mycket ifall det sitter lite olja kvar i det. Och då vet vi alltså att det är den här sidan med gummigrejen som ska vara neråt. Och ska vi även ta och inspektera O-ringarna. Vi har de här 2 nedre. De ser hela fina ut båda 2. De här 2 är ingenting man normalt byter på en oljeservice. Utan det är bara någonting man inspekterar. Däremot så sitter en packning. Det kan vara svårt att se den här nere. Man ser en liten gummiflärp precis här nere som sticker upp. Den får man ta tag i med typ en tång. Och så tar man ut den här packningen. Sen tar man en ny packning och så döttar man lite olja på den. Och så tar man och sätter dit den. Vi ska se ifall jag kan få lysa. Jag visar bättre. Det är alltså den där lilla gummiflärpen. Och den här packningen är inte så svår att få dit. Det är bara att trycka dit den i princip. Och den här packningen brukar följa med. Köper man ett bra oljefilter, jag brukar köra på Bosch. Då följer det med en ny sån här packning. Och så följer det med en ny kopparbricka hit i oljepluggen också. Och den ska man byta. Man kan byta hela oljepluggen om man vill. Jag gjorde det, tror jag, förra året. Man kan göra det, inte varje service men varannan kanske. Men kopparbrickan, den byter man varje gång. Så nu ska jag ta ur gamla packningen, så får ni se hur den ser ut. Och så sen ska jag dit med nya packningen och nya filtret. Så här har vi nya filtret. Det är alltså ett Bosch P7094 heter det.
Och med det så får man, som jag sa, en ny kopparring. En ny packning som ska in dit in. Sen någonting som jag glömde bort att nämna, att det följer med en till packning också. Den ska vi ha här borta. Den sitter alltså på utkanten. Här nere sitter den. Precis runt själva huset. Där ser man det längst ner. Nedanför gängerna. Den är lite pillrigare för dit, men tar man och smörjer in det nya med rejält med olja, och så sen tar man typ en skruvmejsel eller någonting och försöker lirka på den liksom, så får man ta den varv för varv ner sen. Det är inga konstigheter. Och som sagt, den här packningen, inte heller några konstigheter. Det är bara att ta en tång och dra upp den. Men det är någonting jag behöver 2 händer till, så där kommer jag göra så ni inte får se det. Nu är nya filtret på plats och även nya packningarna. Det här är alltså den som sitter på bilen, och så har vi den här som sitter inne där i. Jag tog ut den med en tång, den här alltså. Sen den på bilen, den här packningen, tog jag en liten mejsel först för att liksom komma åt innanför. Sen tog jag tag i den med tången bara, drog ut den lite. Sen tog jag mejseln runt, pillade lös den. Sen var det bara att dra upp. När jag satte dit de nya, då tog jag lite ny olja. Jag kör just den här oljan idag. Dutta ner fingret, kör runt hela varvet, se till så att hela tätningen, gummeringen, är dränkt i olja. Samma sak på den här. Den här trillar i hur lätt som helst, det bara trär den över. Plopp. Och den här trär den över hålet, sen den bara tar runt med fingrarna ner. Det är enklare utan handskar, men har man tunna gummihandskar, typ som de här 10 kronor på Dollarstore, så funkar det kanon också. Nu ska vi ta med oss den här till bilen. Ny o-ring, dubbelkolla. Kör man utan o-ring här så får man oljeläckage. Så kolla alltid så att den sitter där. Så kör vi i den här bara. Och kom ihåg, den här ska inte dras tokhårt. Det är nästan så att det räcker att dra för hand om man är stark. Det är inte alla bilar det står hur hårt den här ska dras åt. Men här har BMW gjort det enkelt. 25 plus 5 Newtonmeter. Har man momentnyckel och 36 mm hylsa, kanon. Men jag har inte sån hylsa. Momentnyckel har jag men inte hylsa. Så då tar jag storskiftnyckeln istället. I och med att den här är så jäkla stor, så blir man så stark, så vi tar här framme bara. Man brukar inte få oljeläckage härifrån för att det är för dåligt åtdraget. Så vi kör så här. Ja, där är det ganska stämt. Och det ser tätt ut om man tittar där nere också. Så det räcker kanon det där. Nu är nästa steg i processen att vi ska tillbaka med oljepluggen. Så jag ska ta och byta ut kopparringen. Det ska man alltid göra. Koppar är ju mjuk metall. Och när vi drar åt den här oljepluggen så trycker vi ihop den här kopparringen. Sen när vi lossar, då om vi drar åt den igen, då kommer inte liksom ojämnheterna som vi har typ stansat in då i den här, kommer inte vara på samma ställen. Så det är inte säkert att den tätar så bra om man håller på och lossar och drar åt den här med samma kopparring. Så varje gång man lossar på oljepluggen, ny kopparring. De är snorbilliga, kostar lite ingenting. Jag har 3 stycken extra här. Men som sagt, köper man Bosch oljefilter så får det med en ny. Det här tänker jag göra off camera för att vi har oljebyttan där som måste flyttas på. Som ni ser så droppar det fortfarande en del. Så att jag ska göra det off camera, så ska jag visa sen. Nu är oljepluggen tillbaka och oljefatet är borta. När vi drar åt den här, den ska dras åt 25 Newtonmeter. Och
Man kan köra det för hand då. Alltså 25 Nm det är inte alldeles hårt. Men jag har en momentnyckel här som jag har ställt in på 25 Nm. Så. Och det är alltså, jag ligger på en sån här rullbräda och när jag tog i nu så rullade jag inte ens iväg. Så lös ska den här dras hårt. Drar man den för hårt så är det risk att man pajar gängorna och då har man problem. När man har dragit åt den här sen, då ska man ta och torka torrt. Det ska vara helt kruttorrt runt här. För att då ser man, har man någon läckage, då ser man det. Har man lämnat massa olja kvar här, då vet man inte, är det ny olja från läckage eller är det gammal olja som jag gjorde senaste oljebytet. Så torka torrt här, det tar bara några sekunder, men det är så jäkla skönt att ha gjort det, för då vet man alltid, är det gammal olja eller är det ny. Så tar vi och sätter dit den här. Så, då är det klart. 25 Nm där, 25 Nm på filtret. Och när det där är klart, då kan vi börja fylla olja. Bara för att dubbelkolla så att vi inte har glömt någonting. Oljefiltret, det är bytt. Båda packningarna bytta. De små ringarna är inspekterade. Det är åtdraget till ungefär rätt moment. Oljepluggen är åtdragen. Vi har gjort rent i närheten där. Då ska det vara klart för lite ny olja. Då kollar vi ner här. Ser schysst ut. Ingen gräddkola. Sen tar vi flaskan. Jag kör med den här oljan den här gången. BMWs original Twin Power Turbo 530. Den här köpte jag från Tyskland för, ja, kan det vara 75 kronor litern ungefär. Jag tycker inte man ska köpa olja i Sverige för det är så satans dyrt. Men huvudsaken är att den är BMW Long Life 04. Och då ska jag visa er ett knep. Många tycker om att hälla oljan så. Flaskan åt det hållet. För det är vad som känns naturligt. Men då är det ganska svårt när den är full. Så om vi gör så här. Så. Då får vi dessutom ett mycket bättre grepp på flaskan. Så ska vi se ifall jag kan hälla utan att söla. Titta vad långt jag kan tippa den. Utan att det börjar rinna över. Nu vart det lite spill där. Torka upp det. Sen kan man sätta flaskan så där. Då var oljespillet borttorkat. Då är det bara att köra vidare. Då sparar jag de här dunkarna för att det ska vi ta till gammeloljan sen. Hälla över i de här. Sen är det bara att hälla på. Försöka och inte söla. Den här motorn ska ha 7,2 liter står det. Jag har bara 7 liter här, men det brukar räcka. Den här gången har jag visserligen låtit den stå uppe väldigt länge och rinna ur. Men jag tror att det ska räcka ändå. Sen behöver man inte alltid köra max på oljestickan heller. Det brukar inte jag göra. Jag brukar köra någonstans mitt emellan. Den 4-cylindriga varianten som sitter i 320 och 520 och så vidare. Den går 5,2 liter i. Samma sak där, det brukar räcka med 5 liter. Det är lite dumt, annars kan man köpa en 5 liters dunk och sen en liters flaska. Ja visst, alltså man kan ju spara den här 0,8 litern då. Och fylla på med utifall att. Men min erfarenhet av de här motorerna är att de dricker fan ingen olja. Jag har aldrig behövt fylla på olja i någon av BMW:sen jag ägt. Utan de, inte de dieslarna i alla fall, de drar ingen olja. Om de mår som de ska då. Sen beror det på ofta man gör oljebyte också. Kör man enligt ordinarie intervall, vilket är
Är det 2 år eller typ 3 500 mil, ja men då kanske man måste fylla på. Gör man oljebyten regelbundet en gång om året eller efter 1000 mil, då ska man inte behöva fylla på emellanåt. Bara för att summera vad vi använder för verktyg här egentligen. För att visa hur enkelt det här är att göra själv. Du behöver domkraft, du behöver pallbockar. Eller så åker du på typ OKQ8 och hyr en sån här gör det själv hall. Då kan du lyfta upp bilen på deras billyft. Då behöver du inte heller ta hand om spilloljan, utan de har en sån här en rullvagn med dunk och uppsamlare som du rullar in under bilen bara. Och då är det verkligen superenkelt att byta olja på de här bilarna. Ta med en 17 mm hylsa eller ta en hylsa förresten, för det är svårt att komma åt med en blocknyckel. Det blir lite konstig vinkel. 17 mm hylsa och så någonting för att lossa oljefiltret. Det är typ de enda verktygen man behöver egentligen. Sen kanske en tång och en liten platt skruvmejsel eller något annat litet för de där packningarna. Men jag tror att packningen som sitter här uppe inuti, den kan man ta med bara fingrarna. Det som är lite klurigare, den är den packningen som sitter utanpå själva oljefilterhuset. Den kanske man behöver något verktyg. Eller om man har bra naglar så kan man nog ta den med naglarna också. Och så papper såklart, gummihandskar och skyddsglasögon. Sen när vi har fyllt i all olja här, då ska vi ta och starta bilen. Så får den gå på tomgång några minuter. Sen kollar vi av oljestickan och kollar ifall det räcker. Förhoppningsvis så gör det. Sen kan man köra några mil. Det behöver inte vara samma dag, men nästa gång man har ut och kört några mil, parkera den på ett plant underlag, låt den stå några minuter och sen kollar man oljan igen för man måste fylla på. Sen kan man ha för vana att kolla oljan en gång i kvartalet kanske. Men som sagt, min erfarenhet av de här motorerna är att de dricker ingen olja. Så där, då har vi 6 stycken klara. Där är vi inne på sista. Samma sak som med oljepluggen under bilen. Att man håller det här rent. Så ser man direkt ifall det blir en läckage. Det som kan hända det är att ventilkovspackningen börjar läcka. Och då ser man det där inunder. Men har man massa oljespill då som har runnit härifrån, så kanske man inte vet. Jaha, är det ventilkovspackningen eller är det att man har varit slarvig bara när man har gjort oljebyte. Så håll det rent. Så där ja. Då var det påfyllt och klart 7 liter. Ta och... nu hamnar det upp och ner. Det var inte snyggt. Så, bättre. Ska vi ta och starta bilen och så sen ska vi kolla oljan. På den här bilen så finns det faktiskt oljesticka. Jag vet på vissa så gör det inte då, utan det är bara en sån här elektronisk nivåsensor. På den här bilen så finns det båda, tack och lov. Har man inte oljesticka, då får man hoppas att det är bra och så starta bilen och köra den tills att den där digitala oljestickan kan säga vad det är för nivå. Nu har jag låtit motorn stå på tomgång några minuter, typ 4-5 minuter. Och medan man gör det så är det bra att komma ihåg att öppna garageporten, öppna gärna en dörr för lite korsdrag.
Så man inte står andas in massa dieselavgaser, det är inte det hälsosammaste. Medan bilen var igång då körde jag även den digitala oljestickan. Och den visade ungefär 3/4 full. Och nu har bilen fått stå ungefär 5 minuter med motorn avstängd så att all olja upp från toppen och allting hinner rinna ner. Och så har jag tagit ut oljestickan som ska sitta där. Och så har jag torkat ren den. Då är det viktigt att man torkar den helt torr. Och så sen kör man ner den hela vägen in. Och så sen drar man upp den. Och då tittar vi här. Se om vi kan få fokus. Ja, det är ungefär 3/4 på den analoga oljestickan också. Och det är kanon. Det är med 7 liter olja i. Det är klart att de får plats med 7,2 liter om man vill ännu mer, men det är bara onödigt tycker jag. Det räcker alldeles fint med 7 liter. Så då vet jag, det är vi klar för den här gången. Och så sen ska jag kolla till oljan igen om några mil, bara för att dubbelkolla. Sen kan man ju ha lite koll närmsta dagarna också. Nu på hösten kan det vara svårt om man parkerar utomhus i och med att det är blött överallt. Men står man inomhus i garage så är det bara att kolla. Har man någon blöt pöl på golvet? Är det vatten? Är det olja? Är det olja? Ja, då har man någon läckage. Så då får man kolla upp det. Men har man gjort så som jag har visat här i videon så ska man inte ha någon läckage. Och kom ihåg när ni kollar olja, man måste stå plant. Det går inte att stå lite lutning åt sidan eller framåt eller bakåt, för då kommer inte den här oljestickan visa rätt. Utan det är plant underlag som gäller helt enkelt för att kolla oljan. Och att motorn ska ha stått avstängd några minuter. Så här enkelt är det att byta olja på en BMW. Det är superenkelt.